Och ny argentinaren då, Gabriel Ferreira, hur är hans status och när kan han börja vara med? Gabriel är inte spelklar rent tekniskt, byråkratiskt håller jag på att säga, på grund av arbetstillstånd. Han har en U21-match i veckan som han ska spela. Den får han spela, U21 lite öppnare serie så. Så att han har kommit från ett uppehåll under VM mellan säsongerna, så att han är inte riktigt uppe i slag, men har redan på en vecka sett allt bättre ut, så att han har fått löpa mycket extra och har inget emot det, så att det är lite försäsong för honom, men nu när han blir bekant med miljön och lagkamraterna så hoppas jag att det blir allt bättre. Ur ett konkurrensanseende då, hur långt ifrån är han att spela? Ja, just nu är han en bit ifrån utifrån att han inte är fulltränad, tycker jag. Så får man se vilken typ av spel han erbjuder i vårat 4-4-2 när vi ser det i U21 och när vi ser det i större spel på träning och så vidare. Så att vi har, efter Norrköping har vi 2 veckor dessutom där vi både har U21-matcher och flera träningar att kika på det. Så att, det är ingen hast, ingen brådska eftersom man inte är spelklar att börja använda honom direkt. Dessutom hade vi centrala mittfältet idag som gjorde det bra, och vi har Anton och Sälso.